Vi vill göra det enklare att installera produkter i fält och få dem att fungera under många, många år. Vi tror på det här med att uppkoppling ska kunna fungera idag och väldigt långt in i framtiden utan att du behöver göra någon extra tillsyn. Vi jobbar med produkter som vi kallar IoT Ready och det är kapslingar redo att stoppa i en produkt och i driftsätt. Som ni ser så har jag samlat på mig ett antal olika produkter här och alla de här produkterna går att montera i kapslingen. Alltså inte alla på en gång naturligtvis, men man kan använda kapslingen för de här olika produkterna. I grund och botten ett högt lock, och anledningen till att vi har valt ett högt lock här, det är att vissa produkter monteras på höjden på det här sättet och då måste kapslingen kunna användas för att koppla in nätverkskontakter utan att de slår i kapslingens lock. Där har du förklaringen till det. Så om vi lättar på locket så ser vi på insidan så finns det då två stycken antenner för anslutning till 4G. Jobbar man med produkt som bara har 3G eller 2G, då använder man en av de här antennerna. Men det finns två antenner installerade som default. Skulle man önska att installera till exempel wifi-antenner i den här kapslingen så kan man komplettera med det. Finns att beställa i anslutning till den här produkten på vår hemsida. I botten på kapslingen så sitter det då en vinskena, det sitter ett nätaggregat och på det här nätaggregatet så sitter det nu en kabel. Den här kabeln får du ut vid sidan av, så det här måste du då ansluta på rätt sätt. Och det här står beskrivet i våran bruksanvisning som finns att ladda ner på hemsidan bredvid respektive modell utav den här. Just den här modellen då som levereras med en hylsekontakterade plus och minuskablar. I den kan man då exempelvis montera en eSIM 320 eller eSIM 252 på det här sättet och den ansluts då till skruvplinten. Som ni ser, massor av utrymme bredvid här för att kunna montera till exempel reläer eller annan typ av logik om man så behöver. Och i den här kapslingen kan man också montera till exempel DIN 4, DIN 6 och DIN 9 från Profort. Och det är samma typ av anslutning där med ändhylsekontakterade nätaggregatssladdar. Om du är ändå inne på den här kapslingen som du har en plus och minuskabel med bara ändhylse monterat så kan man även använda den för att installera till exempel en ICR 3200-serien från Advantech som har en skruvplinsanslutning här uppe. Och man kan även använda den här för Advantechs LR77-serie som också har den här typen av anslutning. Och den här har ju då två stycken anslutningar för 4G, så då ansluter man bara de antennerna rakt in i produkten och produkten kan sedan koppla upp sig via 4G. Jobbar man med Teltonikas X-serie så levererar vi en variant med en kabel för just den routern och den routern kan monteras antingen stående eller liggande beroende på hur det ser ut i just din anläggning. Nu medföljer ju inte DIN-fäste till de här, vilket gör till många andra produkter, så därför så skickar vi med ett DIN-fäste för montering på den här DIN-skenan om du beställer den varianten som fungerar med X-serien. Och även Advantechs Smart Motion och Smart Flex-serie kan monteras i den här kapslingen och då är det då en ytterligare modell på anslutningskabel som ansluts till det vita Molex-donet där. För att göra det enkelt med de elektriska installationerna så finns det då en stycken anslutning i botten med en multipackning och den multipackningen den har fyra stycken genomföringar. Och de här genomföringarna de är då pluggade med en röd plugg. Och vill man använda sig av dem, ja, då tar man bort en plugg. Man delar på den här packningen som är slitsad i sidan. Man trycker ner sin kabel där. Man stoppar in den igen i anslutningen och skruvar på locket. Och på det sättet så kan man då installera upp till fyra stycken olika kablar. Det kan vara nätverkskablar, det kan vara antennkablar eller någon annan typ av signalkablar. Det bestämmer du själv. Och den här kapslingen är som du ser, den är IP65-klassad. Den har en bra gummitätning runt, den är robust, dammtät och fungerar för industrin. Nätkabeln har en stickpropp ansluten och den här är anpassad för lite tuffare miljöer, industriella applikationer. I och med att antennerna sitter på framsidan av kapslingen
så blir de radiomässiga signalerna väldigt bra. Når bättre prestanda faktiskt än med de medföljande antennerna som följer med de här routrarna som standard. Och dessutom så slipper man mäcket med att försöka gömma de här antennerna för folk som går förbi. Det brukar synas lite här och var tycker jag när man går på stan och tittar små antenner som petar ut genom kabelgenomföringar och liknande. Det här är ett mycket bättre sätt att lösa det. Och det är en standardkapsling som då passar en rad olika modeller. Om du känner att du vill göra någonting annat utöver det här, kanske behöver hjälp med att sätta en etikett på framsidan, ett serienummer, sätta dem, att stoppa i SIM-kort, att programmera routrarna och göra en rad olika inställningar för ett flertal enheter, då är det här någonting som vi löpande gör för olika kunder, så det är inget problem. Kontakta oss så lämnar vi en prisuppgift och offert på vad det skulle kosta för just dig. För allas behov ser ju olika ut. Vissa vill ha ett SIM-kort bara istoppat, andra vill testa att uppkopplingen fungerar. Låt oss diskutera det vidare. För vissa är det viktigt med tryckutjämningselement och det har inte den här kapslingen. Det finns att beställa extra på vår hemsida till en ringa penningsumma. Du måste dock borra hålet själv om du behöver den typen av genomföring för att minimera riskerna för till exempel kondens om du monterar enheterna i en sån typ av miljö. För mer information om de här IoT-readyboxarna besök vår hemsida www.indoo.com. Chatta gärna med vår kundtjänst eller ring oss på 08-659-4300 om du vill diskutera vidare. Ha en jättefin fortsatt dag. Tack och hej!